Här ska vi förenkla ett rationellt uttryck. I första exemplet där så kan man, har jag skrivit om det så här, helt enkelt skrivit det som multiplikation alltihopa. Likadant både tälja och nämna då. Och här kan man ju förkorta bort 3 stycken y där. Det blir egentligen 1 för varje här kvar så uppe, men det behöver man kanske inte skriva ut. 6 delat med 3 blir ju 2 där. Men när man förkortar så tänker man, jag delar den med 3 och jag delar den med 3. Man delar med samma tal på ett ställe, både i tälja och nämna. Och då är det ju kvar 2x i täljan och bara y här nere i där då. Här ser jag det mer som att det är potensräkning. Fortfarande förkortar jag bort, eller förkortar med 3 då, blir det 2 där. Sen tänker jag 2 minus 1, det är egentligen en etta som inte syns där. Och sen tänker jag på y:s del 3 minus 4 potensregel. Och då blir det ju så här när man räknar ut det då, en etta där som inte syns. Det kan man alltså skriva om y uppe till minus 1 är samma sak som 1 genom y. Så att det är likvärdiga svar de här två där. Som ni ser kan man göra på lite olika sätt. Här är två alternativ.